Filmar du? Ja. Hej allihopa, nu står jag här på Djurhållsmässan med Siri Anne från Equinfusion som också har varit här idag och hela dagen igår. Hon har haft med sig en väldigt, väldigt rolig nyhet från Norge och kom med en ny sko igår och berättade att nu kommer vi börja sälja den här snart. Så jag tänkte hon skulle få berätta lite om den. Vad är det för sko och hur ser den ut och varför? Det är en kombination av vår såle All Terrain med en ultra overdel. Vi har gjort dette her for at vi vil nå ut til et større marked av hester, som gjerne trenger en tjukkere, mer stabil såle som demper mer, men en overdel som er litt mer fleksibel og kan festes litt mer rundt hoven. Typisk hvis du har en hest som tvister litt eller vrir litt når han går, så vil denne sitte litt annerledes på. Jeg kan säga det også. Jeg har en hest som er veldig tung og veldig breda hovar. De er bredere enn vad de er lång. Och hon har lite vridmoment i steget och hon har haft väldiga problem med All Terrain som har vritt sig på hoven. Och jag har testat de här prototypen och de funkar jättebra på henne. De löser det här problemet. Och det bästa är att de kommer finnas i en lite större storlek än vad Ultra finns också. Så jag är jätteglad för detta. Vilka storlekar var det de skulle tillverkas i? De kommer i storlek 10-16 i regular. 10-16 i regular storlek. För passar jättebra för runda hovar då. Det var väl allt? Ja. Tack så jättemycket för att du kom hit. Jo, tack för att jag fick komma. Vi kommer att börja sälja den inom några veckor. Ja. Just nu finns den inte. Så att, gå inte in och köp just än. Jag kommer att uppdatera hemsidan när jag vet mer om när den kommer in i butik. Ja. Yes, ha det bra. Hallå. Hejdå.